Optikerkedjan Synsam redovisar en stigande omsättning som kommer in på drygt 1,7 miljarder kronor. Det justerade rörelseresultatet växte, men marginalen stod mer eller mindre still jämfört med förra året. Vi är nu glada att ha med oss bolagets vd Håkan Lundstedt. Varmt välkommen Håkan! Tackar! Du får gärna ta och lägga ut bilden själv här. Jag nämnde era siffror lite kort här, men hur sammanfattar du kvartalet? Ja, men vi har haft en stark organisk tillväxt i kvartalet och delvis tack vare Synsam iView som bidragit till tillväxten i både Sverige och Norge. Vi har också en bra utveckling på rörelseresultatet. Vi går från 187 miljoner till 207. Vi har också en bra tillväxt i båda våra affärsben, Synsam Lifestyle och kontantaffären som växte båda med ungefär 11%. Väldigt fin utveckling i Sverige där vi lyfter våran EBIT-marginal från 21,4 till 21,9. Och även Finland fortsätter också starkt att utvecklas. Så att väldigt fina också siffror överlag över Finland. Tar vi Danmark så ser vi också att vi kommer tillbaka lite grann i kvartalet. Vi har en positiv organisk tillväxt. Vi har en stabil ändå underliggande lönsamhet i Danmark. Vi har alltså en EBIT-marginal i kvartalet på 14,8% i Danmark. Så att, fast vi är inte nöjda med Danmark utan vi ser att vi fortsätter med de åtgärder vi har vidtagit för att kunna lyfta tillväxten. Men så det finns mycket kvar att göra. Ja, jag vill stanna kvar lite vid Danmark, för det var ju tufft där tidigare förra kvartalet och ni skulle vidta åtgärder. Hur lång tid tror du det kan ta ungefär innan vi börjar se någon form av effekt av de här åtgärderna? Ja, vi behöver några kvartal till. Det är inte så att det är någon quick wins i Danmark på det sättet, även fast kvartalet ser bättre ut. Utan vi fortsätter nu att förbättra vårt kunderbjudande och parera för den här nya kreditlagsgivningen som man införde som har drabbat oss. Så att nu inför vi andra saker som ska så att säga parera för det. Så att på sikt så ser jag ändå väldigt positivt på Danmark och vi ska ändå komma ihåg att vi tjänar ändå bra med pengar i Danmark. Mm. Du nämnde er andra geografiska marknader här och jag noterar en ganska stark organisk tillväxt i Finland. Skulle du säga att det här är en av de marknader som ni vill liksom satsa mer på framåt eller resonerar ni på det sättet? Ja, nej men det är helt korrekt. Jag menar, vi har ju flyttat fram positionerna rejält i Finland. Vi har ju varit från att vara den minsta aktören i Finland så vi är på väg att bli den näst största aktören i Finland och haft nu under ett par år den absolut bästa organiska tillväxten på den finska marknaden och tagit marknadsandelar. Så att, och nu ser vi också att marginalen kommer upp, vilket är väldigt positivt. Så att Finland går väldigt bra för oss. Och nu i det fjärde kvartalet ska ni etablera mellan 4 och 6 nya butiker. På lite längre sikt, kan du säga någonting om hur butiksexpansionsplanen ser ut? Mm. Absolut. Vi har ju har en 3-årsplan som sista året är ju 2026 och då har vi etablerat 90 butiker så det står vi fast vid. Perioden sen från 27 till 29 så kommer vi etablera 80 nya butiker i Norden. Och som jag har kommunicerat tidigare så är det väldigt gynnsamt just nu att etablera nya butiker för hyresnivån har kommit ner. Det är lätt att hitta lägen och då är det framförallt utanför storstadsregionerna. Och vi ser då också att de här butikerna blir ju väldigt snabbt lönsamma. Så det är planen framåt. Jag vill också titta till er abonnemangsaffär. Jag vet att det har varit lite fokus på churnen där tidigare som har växt ganska många kvartal i rad. Och nu ser jag att du skriver att den förbättras marginellt. Jag undrar ändå, när den ändå befinner sig på de nivåerna, hur oroande det är? Men det jobbar ju hela tiden med att se till att vårt kunderbjudande är attraktivt så att kunderna stannar i modellen.
Och det är ett arbete som görs hela tiden och det kan skilja sig mellan kvartalen. Nu gick körnen ner något det här kvartalet och det kan ändra sig. Men vi känner liksom ändå att vi har pratat om att vi vid ett visst tillfälle uppnår en platå. Vi ser väl att den här platån närmar sig. Att vi är duktiga på att skapa ett attraktivt erbjudande så att kunderna känner att de stannar kvar. Och vi hela tiden också tillför nya kunder till det. Så att det kommer vi fortsätta med att jobba med. Abonnemangsaffären är ju väldigt viktigt för oss. Det förstår jag att den är. Jag vill ta ett lite större grepp och fokusera på konsumenten i stort. Jag ser att du skriver om en fortsatt återhållsam konsumentmarknad. Vad får du för indikationer om konsumentbeteendet där ute? Nej, men vi har haft det hela året så har det varit relativt svagt. Vi är inte på de nivåerna vi var tidigare när vi går något år tillbaka. Nu hade vi också en pandemi och vi har legat i en lågkonjunktur. Så att den här förhoppningen att vi får lite hjälp av marknaden, den har inte infriats ännu. Utan mycket av den fina organiska tillväxten som vi har på 12,4%. Den är ju mycket skapad över att vi själv hela tiden nu tar marknadsandelar och flyttar fram positionerna i våra länder. Så att, men jag skulle gärna se att vi får framgent få lite hjälp av den underliggande marknaden. Och jag skulle också vilja fråga dig om smarta glasögon som jag ser att du nämner i rapporten. Alltså där AI och glasögon så att säga vävs samman. Jag förstår att det här är någonting som går framåt. Kan du berätta lite hur ni jobbar kring det här? Ja, men det här är ju ett spännande område som är egentligen en add-on till vår affär. Och det här är ju bara i sin linda, men vi ser ju att runt om i världen nu så är det många så att säga, stora techföretag som satsar på det här området och framförallt då i bakvagnen att ta fram intressanta så att säga, hjälpmedel, egentligen ett komplement till iPhonen. Och vi ser egentligen att det här går i sin takt nu. Det har rullat på bra i början här och det är som sagt bara i sin linda. Men det gör också att en del funktioner flyttar in i glasögonen. Exempelvis som det senaste vi lanserade den här veckan i Nuance där hörapparaten flyttar in i bågarna. Vilket gör också att de 2,5 miljoner personer i Norden som har någon form av hörselnedsättning kommer att kunna få hjälp. Det har varit ett mörkertal för man gärna inte går till sin audionom eller kollar sin hörsel för att är man runt 50-60 år så blir det lite grann av en hög tröskel att komma över. Och de här smarta glasögonen nu med den här funktionen med hörapparat i bågarna kommer ju givetvis att hjälpa de här kunderna och vi kommer vara en aktör som kommer ligga i framkant här. Jätteintressant. Det här blir självklart någonting som vi håller utkik på framåt. Stort tack Håkan Lundstedt för att du kunde vara med oss. Och med det så får vi avsluta den här sändningen klockan 8.55, alltså om lite drygt en timme så drar vi igång Börsfrukost här på EFN. Missa inte det. Tack så länge.